Nu är jag på Heathrow i London och har lyckats checka in mitt bagage. Så att jag ska bara alldeles strax gå igenom säkerhetskontrollen. Det var lite pirrigt precis när vi skulle ner och landa, för då fick vi vänteläge för det var för mycket flygplan på marken. Men nu står jag precis in på väg in i säkerhetskontrollen och det är ingen kö där. Då ser man också alla destinationer som man kan komma till. LAX står det där.